Ärligt talat så har jag inte tänkt på det. Jag har inte varit hemma så mycket på sista tiden. Men du bor här? Jo, men det är bara tillfälligt. Linda, min fru, bor bredvid här och... Ja, vi har separerat tillfälligt, så att nu har jag flyttat in hos pappa här. Hur som helst, kontakta mig om ni har något. Och vad gör ni? Det går ut ett signalement till bilarna. Är det allt? Jag förstår hur det känns, med Torsten är vuxen, fullt frisk och har inte betett sig riskabelt på något sätt. Det måste till lite mer för ett större pådrag. Det är säkert ingen fara med honom. Tack så mycket.